Hello everyone, I'm Paul with Many Voices, and welcome back to more Duolingo, second week after my vacation. Let's finish, foods. Tjejen äter upp moroten. The girl is eating up a carrot. Är potatisarna rolig? Fina, I was about to say, shouldn't it be roly garden? Är barnet hungrigt? Is the child hungry? Vi är törstiga. We are thirsty. Är det tillräckligt kallt i kylskåpet? Is it cold enough in the refrigerator? Tillräckligt. Kalt. Han gråter eftersom han skär lök. Han gråter eftersom han skär lök. He cries because he's cutting an onion. Jag fikade med en vän. Jag fikade med en vän. Är potatisarna fina? Är potatisarna fina? De äter lax, potatis och sås. De äter lax, potatis och sås. Smakar det bra? Smakar. Det är bra. Det här rödvinet smakar lök. Det här rödvinet smakar lök. Mannen vill ha grädde i kaffet. Mannen vill ha grädde i kaffet. Cream in this coffee. No, thank you. Är potatisarna fina? Righto. Blazing. Yeah. And that completes the first section. More food. Komma. Komma. Sjunga. Sjunga. Bullarna. Bullarna. Skriva. Skriva. Jag älskar kanelbullar. Yes. Jag älskar kanelbullar. Especially those tiny ones, gillar, that you can buy in the shops. Kakorna är goda. Kakorna. Akkor. Min brors barn älskar att baka. I might as well quit. I might as well quit. Min brors barn älskar att baka. My brother's children love to bake. Kakorna är goda. Kakorna är goda. It's okay. Ja. Jag tycker om kaffe med kanel. De här bullarna är väldigt goda. These ones are very good. Använder du kanel? Jag bakade kakor igår. Är den där kanelbullen till mig? And then there. Are those. Then there. Not then här, but then there. Oh, those. Or that. Is that cinnamon? Är den där kanelbullen till mig? Huh? This is wrong.
Is that cinnamon bun for me? Oh wait, there it is. Is that cinnamon bun for? Is that there for? No, is that cinnamon bun there for me? Okay, I took it literally. Then that is that cinnamon there for me? Vi fikade med dem igår. Fikade. Vi hade kaffe. Kanel är gott. I have coffee. Kanel är gott. Är gott. Kanel är gott. Thank you. Jag fikar med honom imorgon. Fika. Fika. Dom. Här. Bullarna är goda. No. Väldigt goda. Ja. Fikar. Är den där. Bullar. Kanel. Kanelbulle. I might as well stop. Ja, backade. Är den där kanelbullen till mig? Is that cinnamon bun for me? Jag fikar med honom imorgon. Fikar. Okay, I'm not awake yet. Get more with Super Duolingo. Definitely not. No. Moving on. Ta. Ta. Berätta. Berätta. Göra. Göra. Bagare. Bagare. De. Äter. Äter. Atning. Sill. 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 What's the other thing then? Och potatis. Varje dag. I'm not a fan of herring anyway, so I definitely wouldn't do that. And I'm also not a fan of potatoes, so no. Kräfta. Kräfta. Berätta. Berätta. Hjälpa. Hjälpa. Öppna. Öppna. De åt upp alla kräftorna utan att fråga oss. De åt upp alla kräftorna utan att fråga oss. Titta. Titta. Sill. Sill. Bli. Bli. Bagare. Bagare. Det finns mer knäckebröd i köket. Det finns mer knäckebröd i köket. Bagare. Bagerier. Bagaren har vita kläder. Bagaren har vita kläder. En röd kräfta. Kräfta. Maten smakar gott. Yes. The food tastes good. And my cat is trying to get my attention. Look at her. Look at her down here. Washing herself for a second and then... She actually came sitting on my lap today on her own. Normally I would lure her with like phone noises on like Facebook reels or whatnot. But today, as I was sitting on the couch, she just came on sitting on my lap on her own. Twice. I'm happy.
good. Hur smakar det? How does it taste? Är potatisarna fina? Det finns flera bagerier i den lilla staden. Min pappa är bagare. Hur? Oh, with just regular A. Okay. Bra. Perfect. 422. Okay, in the rain and the heavy thunder. Sova. Sova. Se. Se. Hjälpa. Hjälpa. Bär. Bär. Flickan äter ett stort rött hallon. Flickan äter ett stort rött hallon. Behöva. Behöva. Sås. Sås. Vara. Vara. Fortsätta. Fortsätta. Familjen äter alltid kött med potatis och sås på fredagar. Familjen äter alltid kött med potatis och sås på fredagar. Smör. Smör. Kaka. Kaka. Få. Få. Vara. Vara. Kocken köper smör. Kocken köper smör. Var. Var är smöret? Mustard. Ooh. Senap. Han äter glass med bär. He is eating ice cream with berries. Grädden. Grädden. Hallonen är slut. The raspberries are gone. Det är en tårta med jordgubbar och grädde. Jag vill ha mer sås. I want more sauce. Hallonen är slut. Grädden är vit. Grädden. Jag vill ha en köttbulla till. Köttbulle. Aj, vad ska oss. Indeed. Han har senap på köttbullar. Na. Kött. Okay. Kylskåpet är för litet. Kylskåpet är för litet. The cheese slicer. Do I have a cheese slicer? I do have a pizza slicer. The cheese slicer, I actually don't know. From the top of my head. I don't think I have one. Har. Nej. Osthyvel. No. En osthyvel. Vi är både hungriga och törstiga. Vi är både hungriga och törstiga. Tårtan är vacker. The cake is beautiful. Surströmming är fisk. Surströmming är fisk. Surströmming. Yeah.
Jag har en gul osthyvel. I have a yellow cheese slice. Att äta surströmming gör mig törstig. Att äta surströmming gör mig törstig. Vad har vi i kylskåpet? Jag vill ha korv med bröd. Korv. Är barnet hungrigt? Korven smakar gott. Att äta surströmming gör mig törstig. Han lägger osthyveln på osten. He puts the cheese slicer on the cheese. Bröd. Jag vill ha det. Okay. Get more with Super Duolingo. Go. No. No, thank you. Skriva. Vinerna. Vinerna. Tänka. Se. Vi köper bara vita viner. Vi köper bara vita viner. Skriva. Viner. Bli. Polen. Det är morötter i soppan. Garlic. Vildök. Det här rödvinet smakar lök. Rödvinet smakar lök. Rödvinet. Laxen är rosa. Vitlöken är gammal och brun. The garlic is old and brown. Tjej äter upp moroten. Är det lök i soppan? Is there onion in the soup? Det är rödvin i såsen. Rödvin. Han dricker mycket rödvin. Probably because his favorite song is that one from the UB40. Han gråter eftersom han skär lök. Lök. He's crying because of cutting onion. Det är morötter. Morötter. Vi. Lax. Till middag i kväll. Lök.
Laxen är rosa. Laxen. And the soup is heat. Good. Stupid. But still. Okay, we get finished this week by finishing this. Är den där kanelbullen till mig? Ooh. Is that cinnamon bun for me? Eat the cake. Jag fikar med honom imorgon. Fikar. Bakade. Är det tillräckligt kallt i kylskåpet? Is it. Cold enough in the refrigerator. Min pappa är bagare. Röda vinerna. Han är bagare. Han är bagare. Han är bagare. Och arbetar. På ett bageri. De röda vinerna är dyra. De åt upp alla kräftorna utan fråga oss. Utan att fråga oss. Ah, ja, of course. De här bullarna är väldigt goda. De åt upp alla kräftorna utan att fråga oss. Okay. Just one tiny little mistake, and that will complete this week. Maybe later. And that, and no. And then open up the case for an additional more. I have 21 or 11,000 something, but I won't use it. Anyway, with that, I'm going to be ending off here today. Hope you've enjoyed it. If you did, make sure to leave a thumbs up. It helps out a great deal. Also, I hope you do like the new D&D thing going on. I will be recording some more Land of the Vikings this upcoming weekend after I'm done working. And Prison Architect, I am going to put that on hold for a little while longer. So, with that, see you all next week. Goodbye.